Då välkomnar vi alla majfar tillbaka till Studio med Hjälby, och idag har vi ett bekant ansikte med oss, Jakob Lennarsson. Du har varit rätt mycket på både i Mjällby och Strandvallen innan, så vi får börja med att fråga, hur känns det att komma hit? Ja, men det är alltid kul att komma hit, ett sånt här beslut som är ganska stort i livet, så det blir någon form av känslostorm med mycket känslor som bubblar upp. Men de första och mest ytliga känslorna är ju en stolthet och tacksamhet att jag får tillhöra Mjällby så pass stor grad som man får nu. Men det finns också liksom någon form av iver att komma igång i detta. Och ska man välja någon känsla i den här korgen, så är det nog en glädje framför allt att få göra detta. Du kommer hit till Mjällby AIF och får en anställning, som en heltidsanställning. Du får berätta lite mer om vad det innebär och ditt uppdrag som du kommer ha i Mjällby. Den liksom stora delen är ju att jag tillsammans med oss som är anställda och all den ideell fantastiska kraft som finns faktiskt ska tillsammans ta Mjällby AIF framåt. Kollar man på min arbetsbeskrivning så är det två delar. Det är dels att efterträda William Leandersson som har gjort ett otroligt bra arbete som ungdomsansvarig. Och i det ingår att både utveckla den spelutbildningsplan som finns. Det handlar mycket om att följa upp den så att vi gör samma saker, alla ledare och alla lag. Men det handlar också om att stötta ledarna, stötta ungdomsledarna, för att vi kan ha hur bra material som helst, anläggningen, vi kan ha hur bra ungdomsansvarig som helst, men om inte ledarna är skickliga nog som de är idag så fallerar det. De är otroligt viktiga i den här verksamheten, och ska jag peka på någonting som har drivit mig till att tacka ja till den här tjänsten, så är det nog det engagemang och kompetens som finns hos ungdomsledarna redan nu. Sen är den andra delen på marknadssidan med dig, Daniel, och där har vi ett välkommen, ja, tusen tack. Där har vi ett stort jobb framför oss. Ni har gjort ett jättejobb och jag ser fram emot liksom att ta det vidare, men det är ju allt från att vårda de sponsorer som vi har utvecklat ytterligare till att skapa ett ännu starkare varumärke, och just nu håller vi på att kolla på hur vi kan göra matcharrangemanget i Allsvenskan till allas belåtenhet, så att en stor och jätteintressant process. Du har ju en rätt så stor bakgrund i Mjällby AIF sen tidigare. Du får berätta lite om vad du har haft för uppdrag i klubben innan och lite hur det ser ut idag. Mm, ja, men det började ju, kan ju tyvärr inte stoltsera med någon jättebra ungdomsår som spelare där jag tog individuella priser varje vecka, utan jag var en ganska svag ungdomsspelare. Började när jag spelade var jag 6 år. Jag har väl nått 2-0 mål i Bullerby Cup 99 som jag brukar skryta över, annars så satt jag mest vid sidan av på men bänken. Men det är en bra merit. Det är absolut en bra bänk. Men framförallt älskade jag spelet fotboll, och jag älskade att komma till Strandvallen, och det gjorde att när jag var 14-15 år så var jag kvar i klubben och fick lite ny fart, och det började gå framåt. Så till slut så fick jag ju A-lagskontrakt i 2 år. Var i A-truppen 2006-2007, sen lämnade jag, och det betydde väl 2 saker. Det betydde att Mjällby AIF kunde ta klivet upp i Allsvenskan direkt, och det betydde att min fotbollskarriär egentligen försvann där som spelare. Jag var några år i Bromölla men blev sen tränare, och där kom jag tillbaka till Mjällby 2016 och verkade som akademiansvarig och U19-tränare. Ett jätteroligt år och givande, men det var ju tufft sportsligt för hela föreningen. Men det gav mig nog det mest utvecklande året i mitt liv. Sen så är jag tillbaka nu, och mellan de här åren så har jag fått vara en trogen och stolt supporter. Som båda fått skratta och gråta över den berg-dalbanan vi har gjort. Nu är jag tillbaka. Jag är tränare för det yngsta laget i Mjällby och nu även heltidsanställd. Så att, ja, kul. Och de som inte riktigt har koll på Jakob Lennarsson som person, vad är dina styrkor? Kan du komma in här i Mjällby och göra att det stärker upp hela klubben? Ja, oj, vilka förväntningar du ställde. Nej, men jag tror att de som känner mig, de som umgås med mig och träffar mig, beskriver mig som en ganska öppen, positiv person som inte gillar att fastna i problem utan verkligen försöker lösa dem. Jag vet att i mitt arbete, om det har varit i fotboll eller utanför fotbollen i andra arbeten, så vill jag jobba strukturerat och målmedvetet och ganska intensivt. Och jag tror att kokade ihop dessa egenskaperna så hoppas och tror jag att det ska hjälpa Mjällby AIF att nå de målsättningarna man vill då.
Du hjälpte till lite ideellt vid sidan om för oss på marknaden där det gäller den här bragden mot Dalkurd när vi vände till 3-2-segern. Tog fram snygga t-shirtar, försäljningen gick kanon och det betyder mycket för varumärket för Mjällby AIF. Är det någonting du kommer fortsätta göra på marknadssidan sen? Ja, jag hoppas inte jag behöver göra en liknande t-shirt. För att den... Med liknande marknadsaktiviteter ja, den, kanske? Den matchavslutningen klarar bara ett majfjärta en gång per sekel. Men självklart, jag förstår din fråga Daniel, och det som du säger att ja, det hoppas jag verkligen, för att även om det inte direkt ger en ekonomi så ger det ett starkare varumärke, och ett starkare varumärke med LBAF gynnar oss, det gynnar ledare, spelare, det gillar sponsorer, supportrar, så att såklart så vill vi fortsätta jobba med det. Låter bra, Jacke. Vi måste ta en sista fråga också. Mjällby AIF i Allsvenskan 2020. Vad tror du detta betyder för hela Sölvesborgs kommun och alla parter som verkar inom och runt om Mjällby? Det betyder enormt mycket. Vi måste liksom någonstans i all den här glädje och positiva storm så måste vi slå fast i att vi är Mjällby AIF och att vi ska upp i Allsvenskan som Mjällby AIF. Vi kommer liksom upp på den största fotbollsscen som finns i fotbollssverige, och då ska vi göra det som den förening vi är. Vi ska liksom, om det krävs, värva en spelare på Burger King i Karlskrona. Vi ska inte ta vår klubbchef kanske från ett investbolag i Malmö, utan vi ska ta han från den lokala mellanstadieskolan i Hellevik. Och vår klubb, eller vad det är, sportchef ska inte vara internationellt känd, utan han ska vara en klubblegend som jobbar stenhårt, och när han inte skriver kontrakt så säljer han jordgubbar. För liksom, det är Mjällby AIF, this is Mjällby, och det ska vi upp nu i Allsvenskan vara jävligt stolta och starka över. Och det är så många runt i hela den här bygden som kommer få så mycket glädje att driva detta framåt, och det ser jag fram emot. Det låter bra, Jacke. Vi välkomnar dig till den här anställningen den 11 januari. Är det väl som du börjar på Strandvallen? Stämmer. Så det ska bli härligt att få in dig i organisationen. Tack till alla tittare här från Studio Mjällby, och välkommen åter.